buske där och så gömmer lite hinder. Kolla lite grann så här. Åh, hejsan! Välkommen till min vlogg. Ni undrar faktiskt vad jag håller på med. Jo, det är så här att jag har köpt det här spelet WarioWare DIY. Och jag börjar bli imponerad av det här spelet. För att med det här spelet så kan man alltså göra egna 5-sekunders spel. Och det är helt otroligt. Och nu sitter jag och håller på och gör sådana här små spel som jag gör själv. Och det är väldigt synd att jag inte kan koppla upp på internet. Eftersom att mitt bredband är så har sån här hög säkerhet i det. Så jag kan inte skicka den här 5-sekunders spelet till internet. Så att ni kan alltså ladda ner och sånt. Men ni vill verkligen se vad jag har gjort. Nå, jag ska visa er. Sådär ja. Vad tycker ni om det här mikrospelet som jag har gjort själv? Kommentera här nere. Innan vi ska fortsätta så vill jag berätta så här att tack så mycket till alla 145 tittare som har tittat på The Ultimate PSS minifilm 4. Jag är så glad att ni kollar på den. Men nu är det dags för det största nyheter om kärlekens skatt. För att en månad sen så har jag pratat om att jag har problem med programmet Anime Studio Pro. För att det säger att det inte stöder, men den stöds den filen. Och några av er kommenterade att jag skulle byta till MP3. Men det går inte att använda MP3, för enligt manuellet så säger jag att jag måste ju använda en WAV eller AIFF-fil för att importera. Men sen därefter så fick jag den här ljudet att fungera. Det enda som jag gjorde det är att jag flyttade den här ljudfilen ut till datorn från hårddisken. Och då fungerade det. Så jag fortsatte den här med kärlekens skatt. Men sen därefter så fick jag ännu ett problem. Låt mig visa vad jag har för problem. Det enda problemet är att jag inte kan importera ljudet igen. För jag gjorde ju rätt att jag flyttade alla filerna till min dator. Så jag kan jobba på det istället. Men det går inte att importera ljudet. Så jag undrar om det är min dator som gör så att det inte går att importera. Eller är det faktiskt självaste programmet som gör det. För när jag jobbade på den förra videon så fungerade det utmärkt genom att importera ljudet. Men varför kan jag inte importera ljudet till kärlekens skatt? Och det är vad jag tänkte på. Och det kan betyda att det sista avsnittet av kärlekens skatt kan komma ut sent. Så om jag inte får det här programmet att importera ljudet så måste jag göra något helt annat än kärlekens skatt. Och nu ska jag läsa kommentarer från min YouTube-kanal. Det är okej Sweden säger, jag bara väntar och väntar på det sista avsnittet. Ja, det gör ju vi alla. Och den andra det är okej Sweden säger, det är haha, du ser så söt ut på din profilbild. Lull. Tack så mycket. Och här är en kommentar från Crossfish som säger: jag älskar din dialekt. Det får mig att skratta ibland. Smileys. Fortsätt göra video de äger. Glad smileys. 3! Okej, det ska jag. Bass Twister Official säger: vad är det för språk du talar? Tunga ut smileys. Egentligen. Nå, du hör ju själv vilket språk jag pratar. Det står ju där nere. Problem Officer säger: kommer det vara flera långfilmer som kärlekens skatt? Det var en väldigt bra fråga, Problem Officer. För det är så här att jag tänker ju faktiskt att göra långfilm. För det är så här att det första som jag tänker när jag ska göra kärlekens skatt, så tänker jag att jag skulle göra en långfilm av den. Men eftersom att jag är för ung för att göra långfilm och det tar ju tid att göra den här jobbet. Så jag gör ju faktiskt en serie av den.
Men jag har ju suttit och planerat att jag skulle göra en uppföljare av Kärlekens skatt. Om det är så här jag skulle göra klart den här första. Och då kanske det kommer vara en lång film. Jag ser så fjantig ut. Och sen så tänker jag så här att jag skulle göra en spin-off av det här Kärlekens skatt. Och vill jag att det ska handla om den lilla röde, du vet den här djävulen. Alltså nu ger jag upp. Jag fattar ingenting om den här maskinen. Vet du hur det fungerar? Ah, en djävulen! Ja, men så farlig är jag inte. Ja, det där var min blogg. Senare därefter så kanske det kommer en kortfilm eller The Ultimate PSS Minifilm 5. Så vi ses nästa gång. I'm a Luigi.